Hej! Nu har du övat på att multiplicera och dividera potenser med samma bas. Så till nästa blir det alltså att addera. Addition av termer bildar någonting som man kallar till polynom. Det vill säga om någon term innehåller en bokstav så då blir det ett polynom. Och poly, kanske du minns från tidigare att jag nämnt att det betyder många av någonting. Det här är exempel på olika termer som man skulle kunna addera och bilda ett polynom. Bokstavsdelen, jag har många här som innehåller x, några som innehåller y. Den egentligen kan vara precis vad som helst, men oftast använder vi x. Det är det vanligaste inom matematiken. Sen finns det regler hur det här polynomet ska byggas upp, det vill säga vilken ordning du får skriva de här termerna. Jag ska ta och visa ett exempel. Ta bort några så blir det inte så många. Det vill säga, om vi ska addera alla de här med varandra, i vilken ordning måste man då skriva termerna? Jo, det finns en sån regel att du måste börja med den term som har den högsta exponenten. Det vill säga, man ska bygga dem i något som heter fallande ordning. Och den högsta exponenten så har ju minus x upphöjt till 5. Följande, det är plus 4x upphöjt till 3. Sen har jag en med exponenten 2. Och sen har jag en med exponenten 1. Och i princip där kan man tänka sig att den här termen har x upphöjt till 0. För att du vet att x upphöjt till 0 är 1. Så den här har egentligen exponenten 0. Nu har jag ordnat dem i fallande ordning. Det här exemplet så råkar det finnas faktiskt av precis alla, men det behöver det ju inte vara inte. Så den term som har den högsta exponenten, i det här fallet exponenten 5, den säger vilken grad har det här polynomet. Så det här polynomet har alltså graden 5, för det är den högsta exponenten. Så ska jag skriva det här polynomet så ska jag alltså skriva minus x upphöjt till 5 plus 4x upphöjt till 3 minus 2x upphöjt till 2 minus 3x minus 2. Kom ihåg att tecknet hör ihop med det som kommer efter. Så minns du kanske också att här emellan en siffra och en bokstav finns egentligen ett osynligt gångertecken. Så här står ju minus 3 gånger x. Minus 3 gånger x i kvadrat. 4 gånger x upphöjt med 3. Sen har de här olika delarna inom polynomen också egna namn. De siffror som står framför en bokstav, de kallas till koefficienter. Så där har vi till exempel plus 4, minus 2 och minus 3. De är alla koefficienter. Det som kommer framför bokstaven. Bokstaven, man använder ordet bokstavsdel. Man kan använda variabel eller variabeldel. Jag kommer att benämna dem som variabel. Ordet variabel kommer egentligen från att det är den del i polynomen som kan variera. Variabeln kan egentligen anta vilket värde som helst, vad nu sen som är givet i uppgiften. Så bokstaven heter variabel. Den sista, den term egentligen som inte ändrar värden, den här termen är alltid minus 2, hela tiden. De andra termerna byter värde beroende på vad x är. Så den sista termen heter därför konstant. För den är hela tiden samma. Så alltså fallande ordning när du ordnar dem. Högsta exponenten kommer först. Den säger vilken grad. Så det här är ett polynom av graden 5. Det tal som står framför variabeln kallas koefficient. Bokstaven kallas till variabel. Och den term som saknar en variabel heter konstant. Sen kan man nu dela in polynomerna i olika benämningar beroende på hur många termer de har. Poly betyder ju många. Men finns det bara en term som här så kallas det till monom. Finns här varje av mina exempel här har två termer. Då heter det binom. Alla mina exempel här har tre termer. Då heter det trinom. Och efter det om det är flera termer så brukar man kalla det till polynom. Lycka till med polynomerna!